Schweiz. Och då ska vi se vem som klipper starten här då. Det är Peter Fransson som skickar iväg K-korten upp ledningen direkt. Och så blir det Karam Bagage här bakom. Det är 2-3-4 bilar som åker upp i varann. Och Peter Fransson för upp en luckel där. Och det är dagens första som lägger det upp och ner lite mer. Så det är så att hjälpa. Det är mjukt ut med samtalen för det som hjälpa. Fransson då, han brukar åka på stjärnan. Jag satt upp en lucka på en stor del. Andreas Ekholm, Det är Fajt om tredje, fjärde platsen. Upp på tredje, då har vi 241 som tog en snygg omkörning där. Patrik Larsson, Hellevån Hål, motorklubb. Svart flagg på 241. Jaha, sådär ja. Då var inte det någon vidare på hans del då. 237 har vi då där istället, Albin Ekeberg från Lättemo. Peter Fransson, han är kvar där på andra platsen, 239, Andreas Ekholm. Kommer inte närmare än Fransson, utan han har fortfarande ett härligt avstånd här fram i ledningen. Platsen är 237, det är Albin Ekberg från det Lättebo motorklubb. Jag bara de som är kvar i hitet. Peter Fransson på väg mot en klockan i Tegras. Han åker bara här igen. Han är aldrig kvar. Kommer runt här i motorvarna på väg hem och får den tackrukan på flaggen. Peter Fransson från den här klubben. Klockan i Tegras handen. På andra platsen får vi in. Andreas Ekholm, och sen på en tredje, 200 000 kronor, Albin Ekberg, Lättebo.